Andra grads funktionens största eller minsta värde, då ska vi fokusera lite mer på själva formen. Det vill säga den här. Vi ska inte rita så mycket utan vi ska kolla. Vi ska kolla, kan man hitta maximi eller minimipunkt genom att kolla på formen eller räkna med den? Nollställen, symmetrilinje, extrempunktens koordinater, extremvärdet och stjärnan i y-axeln. Vad kan vi se i formen? Så vi ska ta en i taget så där. Så vi har y är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus 3. Kan vi se direkt om det är en maximi eller minimipunkt? Jo, det lärde vi oss sist att vi kollar ju framför x upphöjt till 2. Där står det ju plus. Det vill säga, är det plus, då har vi ju en grad. Alltså har vi en minimipunkt. Oj, vad dåligt det blev. Så det är bara att kolla där framför. Framför x på 82, där syns det om det är maximi eller minimipunkt. Vi ska hitta nollställen. För den där funktionen. Och ska man göra hitta nollställen, då ska vi lösa ekvationen minus 4x plus 3 är lika med 0. För då hittar man ju nollställena. Och det här har vi ju blivit experter på, för det här är ju PQ. Så vi gör PQ. X är lika med 4 delat till 2 plus minus roten ur 4 delat till 2 upphöjt till 2 minus 3. 2 plus minus roten ur, nu tar vi lite huvudräkning, 4 delat till 2 är 2, 2 upphöjt till 2 är 4, 4 minus 3 är 1, så roten ur 1. Så x är 2 plus minus roten ur 1 är 1. X1 är lika med 2 minus 1 är 1. X2 är lika med 2 plus 1 är 3. Så då har vi hittat nollställena, 1 och 3. Sen ska vi hitta symmetrilinjen. Vi ska hålla oss kvar lite grann vid uträkningen av PQ, för där kommer man hitta ganska mycket bra saker. Till exempel symmetrilinjen, därför att den hittar man i uträkningen. Om vi gör PQ och så gör vi första raden x är lika med 4 delat till 2 plus minus och så stannar vi där. Därför att det här är alltid symmetrilinjen. Det vill säga, vi kan se i PQ att symmetrilinjen är 2. Den kan vi alltid få ut. Alltså, hur var det nu? Jo, vi skulle skriva x är lika med 2. Jag skriver så här, finns i PQ lösningen. Så det är ett. En anledning till att PQ är så bra, att vi får fram symmetrilinjen alltid där. Extrempunktens koordinater. Och då sa vi att extrempunkten, maximiminimpunkten, den finns ju alltid vid symmetrilinjen. Det betyder att x-värdet för extrempunktens koordinater, det har vi. Det kommer vara 2, och så någonting på y. Och det där y-et, det får vi reda på genom att vi vet x-värdet, det är 2. Då sätter vi in det värdet 2 i själva formen. Det vill säga vi får ju genom att vi räknar 2 upphöjt till 2. Det vill säga x upphöjt till 2 minus 4 gånger 2 som var x plus 3. Alltså 2 upphöjt till 2 är 4. Minus 4 gånger 2 är 8 plus 3. Alltså 4 minus 8 är minus 4 plus 3 är minus 1. Och då har vi fått y-koordinaten för extrempunkten. Så ska man hitta extrempunkten, ta reda på symmetrilinjen genom PQ till exempel. Stoppa in det värdet i formeln.
och räkna ut det och då får vi y-värdet. Extremvärdet, det var ju y-koordinaten av extrempunkten, det vill säga har vi nyss räknat ut. Det är ju minus 1. Så man behöver ta reda på symmetrilinjen, x lika med någonting, stoppa in och då får vi extremvärdet, det vill säga y. Skärning med y-axeln. Ja, den var ju superenkel. Därför att det är ju alltid den här sista. Det är den där. Så den skär ju på 3. Jag skriver y lika med 3. Och då tänkte jag, nu ska vi skissa den här. Utifrån de grejer vi har kommit fram till. Så vi tar en i taget. Den här funktionen, x2 minus 4x plus 3, den är ju en glad, alltså har den en minimipunkt, eftersom vi har plus framför x upphöjt till 2. Nollställena är 1 och 3, ja men de kan vi markera in här. Kommer gå igenom där, men kommer gå igenom där. Den har en symmetrilinje som är x lika med 2. Det vill säga att den kommer att gå här. Och det här är ju ingen slump för symmetrilinjen ligger alltid mittemellan nollställena. Det är precis som det ska. Extrempunktens koordinater är 2, minus 1. Ja, den ligger på symmetrilinjen skulle den göra. Och så på minus 1. Det vill säga där, längre ner än så kommer den aldrig att gå. Extremvärdet var minus 1, ja men det är ju samma typ som extrempunktens koordinater. Och så sen har vi att den skär y-axeln är y3, det vill säga där. Så nu kan vi skissa den här. Och vi vet ju också att den är symmetrisk, det vill säga om vi tänker symmetrilinjen så kommer den att gå zup. Det vill säga ett åt sidan och ett upp. Då är det samma åt andra hållet, ett åt sidan och ett upp. Och sen nästa steg, går man ett steg till, då går den 3 steg till upp. Då är det likadant här, går man ett steg till, då borde den gå 3 upp. Då borde det gå dit. Och så fortsätter den uppåt sådär. Så då har vi skissat hur grafen ser ut genom formeln och genom räkna med lite PQA. Lite andra roliga saker.